då var jag här igen. Jag ska inte vara så långrandig, men jag spelar in det här mitt i videon. För att det var nu jag kom på att det här blir 2 videor. Och jag har redan rivit motorn. Jag vet vad som är fel i den. Jag vet också att jag ska tillverka lite egna verktyg. Så att jag kan ta isär och pressa ihop vevaxeln. Och ja, det är väl det vi ska syssla med nu. Jag ska beställa gängtappar. Jag måste beställa lite delar till motorn. Så att jag vet inte när den här videon blir färdig. För att jag vet inte vad det är för leveranstid på grejerna jag behöver. Men jag ska försöka få ihop den så fort som möjligt. Så jag hinner få lite körning och ställa in den här innan min semester är slut. För att jag börjar jobba igen vecka 31. Så vi får se hur det går helt enkelt. Men ja, nu kör vi. Vad kan vi ha här? Ja. Ser man på. Ja. Det där går väl att bränna igen med svetsen, eller? Så jag får packningarna att stanna här nere nu. Ja. Man kan nog ha klarat sig i cylindern i alla fall. Ja, den är ju som ny cylindern. Ingen fara. Ny kolv. Men frågan är om det har farit en massa skrot ner i vevstakslagret nu. Så. Ja, tändstift igen. Sitter den fast nu? Det verkar som att kolvbulten sitter fast. Så gick det med den. Jag trodde faktiskt, jag har aldrig sett en kolv göra så här förut. Eller ska jag säga en tändning göra så här på en kolv. Men jag hade fått för mig att det här hålet alltid blir just under tändstiftet. Men uppenbarligen så blev det inte det här, utan det är lite mer mot avgasporten. Men det borde vara där det blir som varmast. Det sitter aluminiumrester i det här lagret. Och det sitter fast lite grann på vevstaken också. Det är ju bara att gilla läget, det är bara att klyva den här motorn, det hjälps inte. Det var ju en person som tyckte att jag hade för lite förtändning, att det lät som det. Jag kan säga nu att det hade jag ju inte. I alla fall, det har vi ju konstaterat. Jag har ingen annan att skylla på än mig själv för det här, såklart inte. Det är jag som har skruvat i allting. Så vi sätter i ny kolv och smäller ihop det här. Ja, vi måste väl ta isär och rengöra staklagret åtminstone. Det känns väldigt bra. Så jag måste väl få isär och rengöra allting. Jag måste väl pressa isär veven för att få den där ren. Och då kanske jag gör om den här gängan på veven nu ändå.
Det är kanske inte är ett bra ställe för den här nu. Men där. Jag har kollat och den här kolven, beroende på var jag mäter den, så är den allt från 51,80 till 51,95. Jag kommer beställa en 51,95 kolv. Det står 93 på den, men jag tror inte att det är en 51,93 för det finns inte ens att köpa en sån tofast kolv. Och ja, det finns inte någonstans att köpa en tofast kolv just nu, så jag kommer köpa en Stage 6 kolv istället. Hoppas att det är samma komphöjd, annars får jag höja eller sänka cylindern lite, men motorn ska ihop, det är det viktiga. Och jag vet att Stage 6 kolven passar inte i, för att jag har pratat med en som kör med sådana kolvar i tofast 100 cylindern, så att det ska inte vara något problem. Så det jag ska göra nu, det är att medan jag väntar på grejer som jag inte ens har beställt ännu, det är lördag idag så det är ingen idé att stressa. Då ska jag få isär veven, och då har jag redan gjort det här. Det här är en liten jigg, pressjigg för att få isär veven. Och den hör också dit. För att få isär en sån här vev så har man ju vevtappen som går rakt igenom, och den sitter pressad in med x antal ton. Det är ju olika beroende på vad det är för vev och fabrikat. Men det man inte vill göra, man vill inte sätta veven så här och bara trycka tappen rakt igenom båda två. Det blir inget bra. För att om den har skurit på staken, då har den ju även skurit på tappen. Och då trycker man det där skiten på tappen rakt igenom lagerläget i den här vevaxelskinkan. Så det vill man inte göra. Så istället kommer jag sätta den här. Och det här är bara en bit med lite stål. Det är faktiskt en gammal sån där 20 tons Biltema-press. Så det här är en sån här bit som kommer härifrån. På en Biltema-press på den tiden som Biltema-pressen var röd. Den är väl, det vet jag, 10 år gammal. Då tar man veven. Och den här är bara för att staken ska få plats någonstans. Kör man in den så här. Ser ut så här. Sen har man en rörstump. Nu har jag kollat att det behövdes tas bort en liten bit så här. Så har man den här, trär över, sätter den mot så här. Och den behöver inte vara jättetajt mot veven nu. Den här är ingenting som man måste ha, men jag använder en sån. Jag ska förklara varför. Och jag har fräst ur det här lilla för att vevstaken ska få plats. Och ja, jag kan ta på en gång varför jag har det här röret här. Det är för att jag vill ha kraften, presskraften vill jag ha att gå runt om här på, alltså den ska sprida sig så bra som möjligt. Annars om jag bara trycker här, då kommer all kraft, det känns som det i alla fall i mitt huvud, att det kommer gå här och här, typ allting. Så det finns risk att den här sviktar. Sätter jag så här, då känns det som att det blir bättre på något sätt. Jag kanske tänker fel, men det är därför jag har gjort det. Viktig sak som jag har gjort nu, det är att jag har tagit ett bladmått och mätt här emellan nu. Och jag har även mätt det avståndet här och skrivit ner det, så jag vet när jag stoppar ihop den här igen vad jag siktar på. Så det här verktyget är färdigt. Det har jag ju gjort såklart utan att filma, som ni kanske har upptäckt. Det som är kvar är att jag ska göra ett verktyg för att pressa ihop den igen. Vilket inte egentligen behövs, men det underlättar väldigt mycket med riktningen av veven. Och sen ska jag även göra en riktbänk så att jag kan rikta veven. Så nu ska vi göra lite verktyg, och jag tänker inte hålla på och prata och förklara varför jag gör på vissa sätt med de verktygen, utan nu gör vi de här.
Så, det var det här verktyget färdigt. Jag har valt att göra 3 hål längs med så att det finns ju typ oändligt med justermån på den här nu. Så här har vi den här Bidalot-veven. Och tanken är att man lägger den dit. Sen vrider man de här tills alla ligger emot. Nu är ju veven såklart, man får ju tänka att den är isär. Så vi har undre vevskinkan och vi har vevtappen i. Och så kommer den här skinkan, så släpper man på den och så pressar man dit. Det är så det är tänkt. Så det är inte min design det här, utan jag har sett det på internet. Alla jag har sett har haft 3 ben och jag tänkte göra så på den här, men det såg bättre ut med 4 när jag har en fyrkantig bit. Så här blev det i alla fall. Här har vi veven från en YZ 125. Den går inte i där nu. Så, då passar den också. Och om det ännu är någon som inte riktigt har förstått varför man har en sån här, så ska jag förklara det. Man kan ju ta någonting rakt och lägga här emot, så ser man att det blir inga glipor. Så om den här ligger så, och man har de här stolparna som står mot den runt om, då tvingas ju de här att stå rakt mot varann. Så då har man väldigt lite att rikta efter man har stoppat ihop den. Så det här verktyget som jag har spenderat 1,5 dag att göra, det är egentligen bara för att jag kommer tjäna tid på det i längden. Och varför det här har tagit 1,5 dag, det kan jag visa åt er. Jag tänkte ju göra avdragare med verktyg, jiggar av de här 2 också. 2 exakt likadana. Tänkte jag sälja iväg dem. Men efter jag kommit så här långt på dem, så har jag upptäckt att det ser ut som sprickbildning på flera ställen. Kanske inte syns så bra här. Ja, det är på flera ställen på dem. Den enda som var typ, ja, den hade en liten sån, det var den jag faktiskt gjorde den här jiggen av. Med det sagt så kommer jag inte göra pressverktyg och sälja om jag inte kan garantera att det inte finns sprickor i grejerna när man får dem. Så det blev ingenting med det, men då har jag lagt ganska mycket tid på det, för att ja, ni såg ju hur de här såg ut från början. Det tog en stund att fräsa till allting. Och sen gjorde jag ju, den är ju här, en till sån här, för att det här är den första. Den borrade jag igenom och sen tänkte jag köra med en planförsänkare i pelarborren. Och den, vars den nu har tagit vägen. Den är här och den var helt ny och oanvänd, men den är ganska krokig nu. Kastar nog 2 mm kanske här längst ner. För att jag var dum. Jag orkade inte spänna fast skruvstycket i pelarborren, för det var inte fastspänt. Jag har brukat ha det fastspänt förut, så här. Jag har en mutter där och en på den här sidan nu. Jag brukar ha det så förut, men det är svårt ibland att komma precis rätt. Så då har jag bara haft det löst, för att jag har borrat så lätta saker så att det kan som inte hända någonting. Men nu händer det någonting, och det som hände var att jag spände bara fast den här på den här sidan ute i hörnet med skruvtving, för att jag trycker ju här borta, så då kan den vilja kantra, tänkte jag. Så spände jag den med en skruvtving där. Sen körde jag ner en planförsänkare här. Den högg fast i godset. Och jag har aldrig varit så nära i mitt liv på att kasta eller slunga ett skruvstycke på golvet. För det var nära att det skulle få. Jag fick slå på nödstoppen. Men det var ingen skada skedd egentligen. Den här gick sönder. Jag vill inte använda den när den ser ut så här. Den här gick sönder. Men jag tycker inte om de här som jag köpte ändå. För att liksom, det här är en M10, det står på den. M10 HSS. Men styrtappen är 11 mm. Och jag borrar inte ett 11s hål för en M10, det blir för glapp tycker jag. Jag gillar inte när det är så mycket spel. De här till exempel har jag borrat 10,2.
för att en M10 ska gå igenom. 10,5 hade ju funkat också, men 11 tycker jag blir för mycket. Jag vet inte vad det är för någon. Det kanske är kines standard att man har dålig bultcirkel, bultdelning. Men nej, så jag har kört med en 18 pinnfräs istället, som ni kanske såg. Nåja, nu ska vi göra en riktbänk till det här och så ser vi var vi hamnar då. Sättet de här lagren kommer sitta fast på är att jag har en 12 mm axel som jag bara har fimpat av en stump på, som är lite bredare än lagret. Och den kan ju som glida in hit. Vill jag inte skära mig. Den är ganska vass. Och eftersom att det är försänkt här i och jag sätter i en försänkt skruv, så när jag drar åt så kommer den svälla just lite grann. Så har jag provat redan på den andra att det går.
Så här var det väldigt nära. Man brukar ju få göra en halvmåne i godset för att axeln har något utrymme. Det behövdes då inte på den andra. Det går fritt här också, men det är väldigt nära. Så jag ska fräsa bort lite grann här i mitten. Sen sätter vi ihop den här. Så jag har tagit ut lite grann så axeln får plats ordentligt. Och den där skiting. Så som det fungerar är att jag har gjort T-spårsmuttern nog hög så att den går igenom den här. Då går den in i den här också. Jag vill veta hur illa det här är innan jag tar isär någonting. För den har ju ändå känts bra. Ja, den går väldigt rakt. Den här sidan är värre. Den är som högst uppåt den här axeln nu, så det är som att den är ihopklämd där, som att man har klappat till veven när den har suttit i motorn eller någonting. Så att den är lite för smal här. Bäst jag sätter upp de här pressdonen hit upp igen så att de kan trilla ner nästa gång. Vevtappen är bra. Inget fel på själva, som vad det nu kallas, nålhållaren. De här ser lite dåliga ut, men den där bedömer jag till bra. Den funkar också. Inget fel i staken heller. Det ser jättefint ut där i. Så det behöver bara rengöras och sättas ihop igen. Men det är ju den här gängan att göra om. Och jag har spänt upp den här axeln mellan dubbar. Det finns ju ett dubbhål på baksidan och även ett dubbhål här. Och när jag har spänt upp den så kastar den här axeln ungefär 200 millimeter här ute. Och det är absolut ingenting att oroa sig om. Jag vet ju inte ens om det kanske är min roterande dubb som inte är perfekt. Det kanske är dubbhålen som inte är det. Det finns så mycket som kan spela roll här. Ja, där har vi det. 200 delar kastar i min dubb. Jag skulle säga att den här axeln är så rak som en axel kan vara ungefär. Inte ens 100 millimeter där. Så det är inget fel på axeln. Nu tänker jag att jag ska göra om den här gängan. Och sen sen stoppar vi ihop veven och sätter ihop motorn igen.
det gick ju bra. Det här kommer inte rensa upp på det här lilla. Måste nog svetsa på lite mer. Ja. Så nu har jag svetsat på lite mer. Jag svetsar runt hela. Så nu borde det verkligen duga. Då ska vi gänga den här och det blir en vänstergänga på den här. Och problemet som jag egentligen har här, vanligtvis när jag gör en högergänga då gängar jag härifrån och ditåt. Och det hade jag gärna gjort nu också. Men för att kunna göra det så måste jag köra svarven baklänges och köra ditåt. För att det ska bli en vänstergänga. Kör den åt vanliga hållet och kör ditåt, då blir det en högergänga. Så då måste jag ha en hållare som man sätter upp och ner. Men sätter jag den här upp och ner, då kommer ju den här delen, högra delen, bli till vänster. Och då kommer den krocka här. Så jag skulle behöva en hållare där stålet är, eller vändskäret är där. Alltså en vänsterhållare som det heter. Och jag har en sån, men det är till större skär och då har jag inte rätt skär. Och det andra man kan göra är att ta en invändig svarvbom. Man kan ta en invändig bom, jag vet inte, den är inte riktigt rätt skär på. Den är för gängning men det är inte rätt gängskär på. Men i alla fall. Man kan ta en sån här, vända den upp och ner och då har man ju det. Kommer vi till det problemet att det är olika skär på en invändig höger och en utvändig höger. Alltså på den och den är det olika skär, de pekar åt olika håll. Så då visar det sig att jag har inga 1,25 stigningsskär till den här bommen. Så jag kan inte göra det här heller. Så det enda jag kommer fram till att jag kan göra, det är att jag måste gänga härifrån ditåt. Och då kommer jag behöva starta svarven och låta den gå. Och sen när den kommer hit så måste jag snabbt dyka in. Så det kommer väl bli att när jag ser att den är här, då börjar jag gå in och sen spärrar jag ögonen på DRO:n och går in tills jag ser att jag är på precis rätt för att ta nästa skär. Och sen för att ta det sista finliret, för jag kommer inte få en bra gänga på det sättet. Så för att ta det sista finliret sen så tänker jag köra med gängsnitt. Det har gått flera dagar nu, jag har haft så mycket annat som har kommit i vägen som vanligt. Så nu har ju gängtappen och gängsnittet kommit, så jag har redan gjort muttern. Det här är ett perfekt svarvämne om man vill göra en skruv eller mutter i en annan dimension. Det är en M24s 12.9 skruv. Och ur den så har jag gjort den här flänsmuttern. Det finns säkert att köpa en fingängad M12 vänstergängad flänsmutter någonstans med typ de här måtten, men då måste jag säkert köpa ganska många. Jag hittade i alla fall ingen att köpa bara sådär. Så jag gjorde en. Och den har blivit bra. Så nu har jag någonting att testa gängande på med. Så nu provar jag gänga. Ja, det här kommer vara jävligt svårt. Men det är bra, det duger om jag får en gänga så där långt bara och sen går med snittet, tror jag. För då kommer snittet hamna rakt ändå.
Muttern går inte exakt hela vägen upp mot kanten här, men jag tänker lämna en radie där, så jag ska stoppa upp muttern och fasa ur den en liten bit in så att den kan gå in och bottna. Så jag vet att den kan gå nog långt. För om jag gör det om jag gör ett gängfrispår här, då kommer jag försvaga den. Jag har 1,5 millimeter däremellan. Så jag tänker ta ur 2 millimeter ur muttern ungefär. Så borde den gå in hur bra som helst. Fungerar hur bra som helst. Jag funderar på om jag ska ta ner muttern lite i längd, men jag ska än så länge låta den vara. Så ska jag ta lite någon penna och rita lite på den, montera dit kopplingskåpan och snurra runt motorn och se om den här tar i kåpan. För tar den inte i så gör det ingenting att man har lite extra längdgrepp för hylsan. Nu hoppas jag att jag inte har förstört hållfastheten och att gängan går av nu när jag har varit och svetsat här i. Jag vet ju inte ens vad det är för legering som den här veven är gjord i. För är det typ 2541 så då kräver det förvärmning vid svetsning. Sen vet jag inte om det blir bra att svetsa ändå. Jag har förvärmt just vid gängan innan jag svetsade. Men ja, vi får väl se. Där kom den ner. Satan. Jag ska mäta bredden med mikrometer och så ska vi se om jag måste pressa något mer. Utan att det small till så ska jag kolla om det har hänt någonting, för vi var ungefär på 41,25 och vi ska till 41,0. Ingen skillnad alls. Men det är ju så att om det skulle vara att jag råkar pressa för mycket så får jag väl pressa isär lite igen och lirka fram och tillbaka. Men det där har varit lagom. Det var så lite som vi kunde. Vi siktar på 41,0. Vad det den var på. Och vi har hamnat nu på 41,02. Så vi har 200 millimeter bredare vevaxel nu än när vi började. Och det skulle jag säga är jättebra. Det kan stämma bra. Den är som högst. Den är som högst precis när vevstaken passerar. Och det betyder att vevstaken, eller vevaxeln, vevaxeln ska stå så här, men nu står den lite så här. Så den har en spridning här nere. Och det mätte jag ju, den är 41,02 här och 41,05 där nere. Eller vad det nu var, någonting sånt. Så då måste man klämma ihop den på den ändan. Så jag ska mäta om det är samma här. Det verkar som att min fixtur har fungerat jättebra. Jag är positivt överraskad.
Det var väl värd tiden jag spenderade på den. Den här sidan duger som den är egentligen. Jag har nu hållit på längre än vad jag skulle vilja erkänna med att försöka få den här veven bra. Och ja, jag får inte den bra. Det här är det närmaste jag kommer. Det är bättre än vad många andra vevaxlar är. Kanske inte fabriksnya, men jag tror att det duger att köra med. Problemet jag har är, om man kollar på den här klockan här på vänster, så visar den hög mätning. Den läser hög. När vevstaken är längst ner, då läser den att axeln är som högst upp. Den här sidan, den mäter alltid att den är som högst upp just när kilspåret kommer. Och vad det här betyder är att nu är vevstaken längst ner, den mäter högst upp nu. Sen snurrar vi ett halvt varv, nu är kilspåret högst upp, nu mäter den här högst när vevstaken är högst upp. Så det här säger mig att om staken står längst ner, då är den axeln högst upp och den axeln är längst ner. Så de är alltså, de står så där. Så för att den här ska bli rak, då måste den här vevskinkan ditåt. Och för att den här, eller för att den ska bli rak, då ska den vevskinkan ditåt. Så för att få den dit, då får jag klämma ihop, men då får den ditåt. Så jag kan få den här att bli perfekt, men då blir den här katastrofalt dålig. Och detsamma gäller för den här. Om jag gör så att den här blir jättebra, då blir den här jättedålig. Så det här är typ den bästa kompromissen jag kan hitta här. Jag har provat att ta isär veven igen. Jag har rengjort allting igen. Det blir liksom inte bra. Och från att jag stoppar ihop den i pressen och sätter den hit jag börjar rikta den, tills att jag är tillbaka till det här stället var jag är nu, tar det typ 2 minuter. Och sen kan jag vara i timmar. Jag har varit i flera timmar och hållit på här och försöka få det bättre. Men som sagt, jag lyckas inte. Så jag ger mig nu. Det här får duga. Den var inte mycket bättre när jag tog isär den. Den var bra på den sidan, men dålig på den sidan när jag tog isär den. Minns jag. Så nej, det här får duga. Det är faktiskt den första för mig. Veven snurrar men inte växellådan. Vad fan har jag gjort för fel nu då? Jag har nu stått och funderat på vad fan jag gör för fel här. Jag har fått den där piggen som ska vara i mittersta spåret. Har jag fått i nedre spåret där. Och då fungerar det jävligt dåligt. Så gör inte det om ni sätter ihop en sån här. Det blir inget bra. Nu vet jag det. Nu sätter vi ihop det här. Ni har sett så många gånger när jag skruvar ihop den här, så jag sätter ihop den och sen får vi ut och kör istället. För att det är som meningslöst att hålla på och filma 15 gånger när jag skruvar i motorn. Jag kanske ska nämna också nu, för framtida referens för mig själv, så är det 0,73 ungefär, 0,70 har jag i klämspalt. Och jag har ställt tändningen på TDC, precis på TDC. Den vänder just på vart den står på 71. Och där linjerar strecken. Så den vänder just vart den står på 71 nu. Om man inte vrider den så den står på 0. Och där linjerar strecken. De linjerar så lite, den rör sig en indikatorklocka nu när man är just här uppe. Men den är så nära TDC som jag får den. Jag kommer prova köra förresten med ett MVT Premium tändsystem. Den har suttit på en annan motor. Nu stoppar jag den hit. För det här PVL-systemet
var inte jag så jävla nöjd med. Jag blev tillsagd att det här skulle vara det bästa systemet för min motor, men jag håller inte riktigt med, för den retarderar 3 grader. Jag vet inte vad den här retarderar, för att man får inte ut någon jävla tändkurva från MVT. Jag funderar på att göra alltså rita av den, så jag vet vad jag har. Men nu utgår jag från TDC, och så får vi kolla hur motorn mår istället.